Det är gästner av Tofton och Lägga Bättre 4 och Nekva Vintnån och Gondadale Lejardain. Av talvene stod 6 minutter tar vi 8 trus för frysbark näg 8-4 på 6-3 Brostein. Össer Hansen och Jan Inge Pedersen snöjta på 6-3 Värna. Malle äger Jan Inge Pedersen. Hette är senaste mål till honom för vi 8 trus och Hesson Sinne. Nästa kappingar vill Hanna Sucha och Golo NSU-trötsjene. Att legendene är vanliga att spela fotboll då är hessa myndnar ett gott dömi om. Hette är resten i sina avskan av spelet som till tojer är serat till virtalet och söka av näka vintnån och gondadal lejardagen. B6 strädde väl läckor att avvist trusht upp i 8 trushmålet beina vägen och sätten hållade. Berger Mittjord arbetar väl ut i vinstersuje och förlagt bolten in 4. Så kan 16 år gamle Roald Jakobsen skora sin första mål av bästa linnån köp i 6 strädde. B6 strädde för en gilta målläka att trycka sig bronsen av stått för likelog. Berger läcker in 4 och hackstör av bolten i bredden Sam Malsson. Vidare nu i tojene domaren har vi lagt att rätt. Roald Jakobsen tar ett stort hattna, för bolten åter från Alex och smäcka till. Skottet snöjter Vlata Filipovic upp i 8-trusmalen. Vi har som målet tryckar ävnarrycker Roald Jakobsen på 6-3-plåse och här vid bronsna. Jag vet inte, vi har ett största motvind i början, eller förra alla, inte? Det är faktiskt, vi såg bara fram till att släppa spela undanvindas. Det är bara slätt över hur stil att spela nya motvind. Så vi såg just på att det gav, så att man var rätt, att han var rätt nu. Allt, vi hade undan för alla, inte? Det gav också i vår spela och skora ett mål. Så blev det tungt sett nådde, inte? Tyvärr skorat över ytun. Man kan säga att på 60 är det bättre att utnyttja stövna att spela vid vintern. Nej, det är jag inte. Jag har inte tagit ut av högsta ur Malmö-läggande så att jag inte tagit ut av vintern undan. Men tar ut av ner och häppna vi skorat över ytun. Så det är inte nöjt urslut i det? Nej, inte alls. Det är som så inte fotbollsspel. Vi har inte spelat sånt, men jag vet inte. Det var bara till vilda resultat. Det är allt. Allt det ganska är snäck vinter en avska är snurslit det. Ja, det är ju någon sånt alltså. Jag vet inte vad jag ska säga om det. Det var väl faktiskt inte fotboll det. Det var mer gubbar och ju ja. Det kom tre mål och vi fick två av dem. Ja, finns det. Vad säger du som helt nog till vi Cup Garage och Bjotsu kör? Jo, är öliga väl nog då alltså. Tar vi börja och är det så också vet vi skulle gå sur. I slutet i år och häst Reina upp mot mina. Och det här vill nått och vill öliga vänner. Som avsättningen är rötchen för jag. Ja, det var man säger. Kappegar som halvt vi kunde vara hantliga väl nöktur. Jo, det är, alltså vi sätter det kanske över mitten tredje bästa. Och det här var så klara. Och plus det här vi klara att komma i finalen och i Stavokapsen. Vi tar ett spilt nytt li och spela in i början av Arno. Och det här halvt vi då finns, eller klara till